För er som inte har varit med tidigare så heter jag Nisha Besara och tillsammans med Kerstin Brunberg ska vi leda er igenom två ytterligare samtal. Det som kommer härnäst handlar om hot, kränkningar, självcensur och anpassning. Vilka effekter ser vi inom kulturinstitutionerna av de ökade hoten mot konstnärer? Vi har pratat om inställda föreställningar, nerplockade tavlor, bortklippta filmsekvenser. Vi ska prata om hur institutionschefer med ansvar för personal och publik hanterar de här frågorna. Och hur de påverkas när de utsätts för hot. För att prata om detta så har vi med oss Anna Furumark. Välkommen upp på scen. Du arbetar med projekt som handlar om kulturarv, politik och ideologi på Regionmuseet i Kristianstad. Pia Forsgren, teaterchef och konstnärlig ledare för Judiska teatern. Åsan Sunar, vd och konstnärlig ledare för Moriska paviljongen. Välkomna ska ni vara allihop. Jag tänkte börja med att ställa en fråga till dig, Anna. Du har ju arbetat med frågor som rör homogenitet både på statliga och på regionala institutioner. Och du har även fått hot riktade mot dig personligen. Vad ser du för effekter inom kulturinstitutioner av hoten? Alltså nu har ju Kerstin sagt mig att jag får inte prata för mycket, så att jag ska försöka hålla mig kort. Men vad kul att det är så många här som vill göra saker. Det gör en riktigt, riktigt varm hjärtat. Alltså man tänker så här, nationalism, en av kärnfrågorna i nationalismen är ju kulturen. Nationalismen skiljer på vad som är medborgarna och vilka man vill ha som folket. Och i det då, om man gör så att man ifrågasätter att det har funnits ett homogent Sverige, om man börjar berätta andra berättelser, om man lyfter hbtq-berättelser eller berättelser om resande, eller som Clara Ålvik berättade, om man inte bara vill säga att design är gott utan att det finns andra saker, då börjar det smälla. Och det här måste vi liksom vara förberedda på. Vi måste vara med och hantera det. Och det är Elisabeth Olsson Wallin till exempel som ni känner till. Hon har ju varit med om oerhört mycket. Jag har drivit ett projekt som heter Att störa homogenitet som jag har fått starkt stöd av Statens kulturråd för. Jag har jobbat med nationalism i 6 år kan man säga. Och där var det väl så att till exempel så trodde vi men det kommer smälla i Skåne. Skåne, där händer grejer. Men det gjorde det inte, utan det smällde faktiskt uppe i Härnösand och Sundsvall. Och det som hände då, det var att vi sa att Ådalen 31 är också kulturarv. Låter det laddat? Inte va? Det kanske det låter. För vad gör det? Jo, det säger att det funnits klasskonflikter i Sverige. När vi sa det att Ådalen 31 är kulturarv, då bestämde man sig för att göra inbrott på museet som vi var på och började trakassera de anställda på Murbergets museum. Ringde till dem, skickade mejl, hotade dem, sa att de inte var värdiga att vara anställda på ett museum. Så då gick 4 kulturchefer, för nu kommer vi in lite på vad kan cheferna göra, stå upp eller så. Då gick 4 kulturchefer ut, museichefen, landstingets kulturchef, länsstyrelsens kulturchef och ytterligare en chef, landsarkivets chef tror jag, och sa att kulturarv är för alla. Och när de sa det så blev det då samma dag eller samma dygn 12 rutor sönderslagna på länsstyrelsen. Det var länsstyrelsen som finansierade det här. Och det här är sånt som vi har mött under resans gång när vi har gjort utbildningar kring kulturarv i Sverige och sagt att kulturarv är för alla. Jag ska bara avbryta dig nu eftersom jag påstår att du ska inte prata hela tiden. Jag vill gärna att du med din långa period, för att du är en av dem som har jobbat längst med de här frågorna och också aldrig givit upp, utan fortsatt med det. Jag ville bara att du skulle dela upp allt vad du har att säga i olika delar så vi verkligen får impact av det. Men jag måste ändå fråga dig, och jag kanske avbryter det nu, men under den långa period som du har jobbat, ser du någon förändring, någon förbättring? Eller är det jämngrått? Mm. När du säger så, menar du alltså inom kultursektorn eller utom? Nej, din egen erfarenhet, vad har du sett av att jobba med de här frågorna? Du började ganska tufft med att ett länsmuseum
som ni är, som er, skulle göra ett nationellt projekt. Bara det är ju ganska storvulet och tufft. Ja, alltså, om man säger så här, din fråga är, har det blivit värre? Och det man kan säga är ju att, eller bättre. Eller bättre. Mm. När den organiserade intoleransen har växt så pass som den har gjort, organiserat sig så pass väl, i kombination med att nätet fungerar så oerhört effektivt, informationsutbyte mellan olika intoleranta grupper, så blir det, har det blivit en laddning för alla som offentligt går upp och står upp för mångfald eller för minoriteters rättigheter. Alltså det handlar ju om att går du ut offentligt, då förr eller senare får du vara med om någonting. Och det som man säger ifrån, om man nu säger Sverigedemokraterna, vilka som är medborgare och inte, eller vilka som ska få fortsätta att vara medborgare i Sverige, så har de en väldigt tydlig kriterie i sitt partiprogram. Och det är ju att du måste assimileras till svensk kultur, assimileras till svensk historia. Och då är det ju så att de säger att det är de som definierar vad som är Sverige och svenskhet och svensk historia. Får jag fråga dig, Anna, allt det här som du har mött och allt det du har sett, ser du tydliga effekter? Blir man mer stursk att nu ska vi ta kampen mot det här, eller föder det ängslighet? Alltså det som, när jag var som mest utsatt av Sverigedemokraterna, när de skrev en interpellation där de också tyckte att jag inte var värdig att arbeta på ett museum, att man inte skulle arbeta med HBTQ-historia. Den här interpellationen gick ju till hela den politiska sektorn i Örebro. Då så var det ju lite svajigt där ett tag. Men där gick ju alla de politiska partierna fram och sa att kulturen ska vara fri. Det här är mot våra grundlagar. Så här får inte en liksom, politisk organisation agera. Kulturens innehåll måste kulturinstitutionerna styra. Det sa liksom allt ifrån Moderaterna till Vänsterpartiet. Sen nöjdes ju inte SD i Örebro med det här, utan man gick ju då vidare och skulle JO-anmäla och så vidare. Och sen är det så att, som Expo säger många gånger, så hänger ju Sverigedemokraterna och nazisterna ihop på det sättet att om Sverigedemokraterna uppviglar någonting så hänger nazisterna på. Så det nazisterna då gjorde av interpellationen och JO-anmälan var ju att man satt ihop en bild på mig och klippte ihop, och sen skickade man det till riksdagspolitiker och till press och så vidare. Och så rubriken var förstås: hon förstör den svenska kulturen. Så ni förstår, jag har ju extremt mycket makt, alltså. Verkligen. Och då blev vi i det läget, då sa min chef så här till mig, när det började bli väldigt mycket skriverier. Det finns till exempel en flashback-tråd om vårt att störa homotetsarbete som är, ja, vad är det, 4000 inlägg på den nu. Då sa min chef gav mig ett direktiv. Ni som är chefer vet vad det betyder. Det betyder att man kan inte tvinga en anställd, man kan säga att du får inte läsa på nätet. Men jag fick ett väldigt tydligt direktiv: läs inte nu. För att jag skulle orka arbeta, va? Och så måste man ju göra. Man kan inte personligen ta hand om allting som står på nätet eller så. Utan det måste man liksom ha andra i organisationen som gör. Och nu, om vi tänker till exempel Alexandra Pascalido, som är en person som jobbar själv och inte ens har några personer eller chefer runt sig. Jag har i alla fall haft en chef. Det är alltid något. Alltså. Mm. Då ska vi släppa in cheferna här. Jag börjar med dig, Pia. Du är på Judiska teatern. Kan du berätta om och hur ni har utsatts för hot och hur det har påverkat er i det dagliga? Hallå? Hörs jag? Ja. Först vill jag bara säga några ord om vem jag är. För många vet kanske vad Judiska teatern är, men känner inte till mig. Jag har ju ett väldigt bra svenskt namn, Pia Forsgren, ett riktigt funkisnamn från 50-talet. Och jag började också min regibana, för jag är nämligen regissör och inte så många här är producent eller curators. Och det är ganska viktigt i den diskussion som kommer komma senare, kan jag säga, för att det innebär att jag är en gestaltare. Jag gestaltar idéer på scenen, jag gestaltar en teater. Jag, kan man säga, rubricerar, skapar representation hela tiden, och vad som då är fantasi, det vill säga imaginärt, och vad som är verkligt, det är upp till er som publik eller kritiker att oavbrutet avgöra.
Men jag var då denna funkismänniska. Jag fick jobb på Dramaten direkt. Jag jobbade med poesi. Jag rörde mig väldigt mycket i den inre världen. Jag arbetade med Katarina Frostenson, vilket många tyckte var fruktansvärt, för det var svårt. Jag jobbade med dans en tid när man inte dans fanns på teatern. Så att jag började verkligen känna mig väldigt, väldigt gammal i de här sammanhangen. För allt det jag så att säga arbetade för att revolutionera har faktiskt förverkligats idag. Så där är det en underbar värld, och där tycker jag Sverige är ett helt fantastiskt land och ett fantastiskt kulturland som har kunnat så snabbt förändra sig, så snabbt förändra sina scener. Så i allt vi har talat om under eftermiddagen som har varit negativt, som man verkligen bör lyssna på och ta till sig, så vill jag ändå säga att det har hänt mycket som är otroligt fint. Men jag förvandlades då från denna funkismänniska på Dramaten, som ju dock är rätt fint, och det är också en nationalscen. Man definierar där ett nationalbegrepp inom de sceniska konstarterna. Det sysslade jag väldigt mycket med den tiden. När jag sen tillfrågades om att bli chef, konstnärlig ledare på den lilla, lilla judiska teatern och fick arbeta i ett eget hus på Djurgården, var ligger det? I Stockholm, i Sverige. Så öppnades en värld av konstnärliga möjligheter för mig. Men jag hade då detta namn, Judiska teatern. Jag hade en formgivare som faktiskt heter Anders Wester och arbetade med dig på Röska kring On Design. Och han är en formgivare som inte är rädd av sig och som gillar att provocera. Och han såg sin chans att använda mig som konstnär. För det var ju mycket lättare när man hade gjort Expressen-getingen. Den kunde ju alla älska, men att få gå till en judisk teater och riktigt smaska på. Så han gjorde ett stort J. För J-et är traumatiserat. J-et är en symbol som har stått för det här, ni vet, J-et i passet. Som gjorde att judiska personer inte kunde komma in i något land alls. Det J-et har en svensk ingenjör uppfunnit och realiserat. Det kanske inte alla vet, men så är det. Apropå On Design. Vi tog det J-et och för att sätta riktigt prick över hela, prick över i, så satte vi dit en davidsstjärna som också är oerhört laddad. Den finns i den israeliska flaggan. Den står för mycket religiös judendom. Och ändå påstod vi att vi är inte en etnisk teater, inte en politisk teater. Vi är en modernistisk teater. Vi bygger vidare på Bauhausrörelsen, som var en väldigt radikal skola i Weimar i Berlin under 20-talet, som ville förnya konstarterna. Där började vi. Och vi började med det här ansiktet. Och det är självklart att vi fick hot. Massor med hot. Och det var en stor provokation. Men då använde man det vackra ordet multikulturell, som jag har förstått är helt ute idag. Men det användes då. För man talade inte innan dess om att man kunde leva med fler kulturer. Och det är ju vad det hela går ut på. I allt som har sagts här idag. Vi ska leva med många kulturer. Det skapar ett rikt liv. Det är vi alla värda. Om man nu kommer från Småland eller om man kommer från Kairo. Där började vår teater också. Sen kan jag berätta mycket mer. Men jag ville bara säga det. Vi har haft enormt mycket hot. Jag har aldrig avstått från något konstnärligt uttryck för att böja mig för dessa hot. Och konsekvenserna av det kan jag berätta om senare. Och sen då kan du få svara lite på samma fråga. Dels kan du berätta om Moriska paviljongen och dig själv och hur, om ni har utsatts för hot och hur det har påverkat er i vardagen. Tack. Jag heter Ozan Sonar och har sedan 4 år tillbaka varit verksamhetschef och vd för Moriska paviljongen som vi startade i Malmö. Jag har tidigare jobbat på Södra Teatern och på SVT. Och när jag fick förfrågan från Malmö kommun om att komma ner och vitalisera en gammal scen från 1902 som faktiskt ser ut som en låtsas moské med, hör och häpna, 7 minareter. Jag tror att vi har mest minareter i hela Europa. En så att säga tivolibyggnad som skapades på början på 1900-talet av arbetarrörelsen just för att kunna ha en plattform för de som inte på den tiden hade fritt tillträde till de borgerliga salongerna och till kultur- och nöjeslivet på vid sekelskiftet. Och för min del så var det som att kunna sluta en cirkel, att kunna vara verksam i Malmö mellan Lilla Torg och Rosengård i ett hus som ser ut som en moské. Vi kallar det för partymoskén därför att det är en kan man säga, samhällstillvänd nöjes- och kulturscen som vi försöker skapa.
vår kanske lite naiva arbetshypotes är att vi tror att ett gott samhälle, ett civiliserat samhällsbygge, måste anstränga sig för att härbärgera och möta upp och se alla sina medborgare och subkulturer och minoriteter som finns i det samhället. Det är lättare sagt än gjort. Men det är det som vi jobbar efter. Så vi anstränger oss för att kunna tilltala en bred majoritet av majoritetssamhället, samtidigt som vi är måna om att bjuda in minoriteter och subkulturer som inte har en självklar plats och inte känner sig sedda. Och det är etniciteten och religion är en sak, sen är sexualitet och andra typer av identiteter. Och i det här bygget så var vi ju väldigt oroliga i början om att Sverigedemokrater och andra skulle angripa oss när vi startade detta. Och till min förvåning så har vi inte upplevt en problematik från det hållet. Annat än att man politiskt så att säga, inte tycker att vi ska ha stöd från kommunen. Vad är det för hot ni har mött då? Har ni mött andra hot? Ja. Eller kränkningar eller liknande? Ja, man kan säga att i den verkligheten i Malmö så är det egentligen ett stråk ifrån den kriminella världen. Och hur ska jag utveckla det här? Jo, att om man har byggt upp ett samhälle där man under många, många år har tillåtit en svart sektor växa upp parallellt med den etablerade vita. Om man har tillåtit grupper hålla sig för sig själv och inte så att säga härbärgerat dem i det offentliga rummet och offentliga scenerna, då skapas också infrastrukturer som får fäste och blir starkare. Och i det fallet konkret som vi hamnar i, det är att vi bjuder in minoritetsgrupper att vara verksamma i vårt hus. Det får man konserter, debatter, seminarier och annat. Och där sker det ju då och då att vi krockar med en svart ekonomi på svarta scener och svarta platser där arrangörer till exempel kommer till oss och vill arrangera i en lokal som är byggd för konserter som har en hög nivå av teknik i form av ljus och ljud och tekniker, personal etc. etc. och porslin. De blir kontaktade av de som har den andra scenen och säger att där får ni inte vara, utan här ska ni komma tillbaka till de här miljöerna som vi styr över. Den typen av problem brottas vi med. Vi fortsätter att försöka öppna upp de grupperna som känner sig hotade. Då är vi själva inte hotade, utan det är faktiskt minoritetsgrupper och andra arrangörer som är hotade. En annan aspekt i Malmö tycker jag, det är ju också om vi tittar på integritet och den frågeställningen, så har det ju varit från politiskt håll att jag tycker att vissa politiker tillämpar inte armslängds avstånd som vi har varit van vid under de här 25 åren, utan man är väldigt, väldigt mån om att kliva in och styra på ett informellt sätt. Alltså man uppkallar på informella möten. Vi är ju en fri organisation som driver Mobilskan. Låt mig få avsluta bara. Som ett exempel är just att jag kan bli uppringd och en politiker säger att har synpunkter på sortimentet som vi har i vi har alltså öl från hela Europa och Mellanöstern. Därför att det återspeglar också grupper som vi har i huset. Men där kan jag då bli uppringd, apropå det judiska, och bli ombedd om att jag ska ta bort israeliska ölen till exempel. Och då kan vi få bli utsatt för bojkott från vissa grupper där man säger att nu ska vi bojkotta om ni inte gör det och det och det. Den typen av så att säga lite mer mjuka varianter av utspel. Men jag måste fråga dig, du har varit på Södra Teatern. Fanns det en samma närgångenhet där från olika intressen som lägger sig i?
lägger sig i er verksamhet på ett ganska intressant sätt. Det är inte bara de raka hoten, far åt helvete eller vi ska döda er allihopa, utan det är mycket sublimare egentligen. Ja, det är mycket sublimare. Alltså, jag var ju med och startade Reorient organisationen 93, och då hade en festival i Stockholm där vi presenterade kultur från Mellanöstern och Nordafrika. Och vi har alltid rört oss i fält där det är spänningar. Alltså var vi än kommer, allt ifrån ex-Jugoslavien till Mellanöstern, så är vi i en skärningslinje med massa olika intressen och konflikter som då tränger sig in i verksamheten. Och där har vi försökt också utifrån en ganska naiv hållning sagt att okej, om vi kan skapa ett programutbud, om vi kan vara angelägna gentemot många minoriteter som på något sätt känner identifikation med det här huset och det här offentliga rummet, då kommer de i långa loppet, inte i korta kanske, men i långa loppet ha en slags acceptans att även de som vi inte känner igen, de som vi inte gillar, också är där. Och det är utifrån det sätt vi har jobbat. Det kan vara naivt, men det har funkat. Det var en stor händelse i början av verksamheten när man just jobbade med flaggor och i festivalsammanhang så att säga, överrösta varandra med nationella symboler, och det tog vi bort ganska snabbt. Så man får ha konflikterna utanför, utan det här är en frizon vi vill skapa där liksom vissa regler och normer och värderingar som handlar om att vi alla måste kunna samsas under ett tak. Och lyckas vi inte med det i ett litet hus, hur ska vi då kunna lyckas där ute? Så det handlar om uthållighet? Ja, uthållighet och en slags uttalad idé om ett samhällsbygge. Alltså man måste vara förberedd som institutionschef. Man måste gå igenom varför man sitter där man sitter. Och man måste också skaffa sig kunskap ifrån många olika minoriteter och subkulturer om vad det är för värderingar som de brottas med och som vi måste så att säga se över oss själva. Vi har ju blivit bojkottade för att vi inte har unisex-toaletter när vi har haft så att säga HBTQ-rörelsen. Ja, då får vi titta på de där toaletterna helt enkelt. Anna, du ville komma in och kommentera. Ja, alltså jag tänker så här att en del av de här... du sa ju att till exempel SD har inte varit intresserad av er. Du berättar ju om en hel del hot och saker så här som ni har varit med om. Alltså, vissa av de här nationalisterna, de tror ju att de gör det här i kärlek. Kärlek till nationen eller så. Och vad det gäller kulturarvssektorn, jag blir så otroligt glad att ministern äntligen säger att det ska göras en kulturarvsproposition. För att kulturarv och kulturpolitiken har i Sverige varit totalt konfliktlös. Det har ju sett som att det finns inga konflikter inom kultur. Och så kommer nu SD med ett jättetydligt kulturpolitiskt program. Och plötsligt så börjar vi förstå att det är liksom ett konfliktladdat fält. Vilket ju har varit under väldigt, väldigt lång tid. Men många av de här nationalisterna, de gillar ju då kulturarv, museer, bibliotek. Men inte kanske moriska paviljonger. Så. Och sen några saker som jag kan säga i det här med förändring. Jag fattade ju inte att antisemitismen var så levande. Jag fick höra här för 2 dagar sedan att på en av våra största museer som hade då ett firande på nationaldagen, så den som var moderator då fick höra av publiken efteråt att du bör inte prata om svenskhet. Du bör inte sitta på en offentlig institution och göra det med din profil. Med din profil. Och då har vi alla de här kulturella stereotyperna kring judar som är aktuella, som är liksom på våra institutioner så tydligt. Va? Och då gäller det att institutionschefer och andra vet om det och har den här beredskapen och kan skydda sin personal. Alltså. För att om man i sitt yrke möter såna här saker, jag tror att vi i kultursektorn har inte varit förberedda på detta. För det kommer kräva ny kompetens
hos chefer på kulturinstitutioner. Dels att kunna grundlagarna, alltså det är yttrandefrihet och hela det här grundpaketet, inte bara diskrimineringslagstiftning utan det, men också att hantera säkerhetsfrågor. Och det kommer att kosta pengar. Med att störa homogenitetskonferenserna så var det ju så att efter en hel del hot, då fick vi ju ha vakter. Det var polishämtning i Uddevalla och så vidare från folk som stökade. En vakt kostar ju 7 000. Då måste vi budgetera i våra budgetar för vakter. Alltså, plus att det tar en väldig massa tid det här. Va? Och det här liksom är någonting som vi måste förstå. Pia. Mm. Det här vill jag knyta an till, för det är ju precis det som jag inte berättade sist talade, utan det är ju så att på en judisk institution då måste man ha en stor säkerhetsstyrka som kostar väldigt mycket pengar, och så har judiska institutioner levt väldigt länge, så att jag är tacksam att du tar upp antisemitismen, så behövde jag inte göra det själv, att du gör det och har sett det, för så är det ju, den lever ju väldigt stark, och man måste också utbilda all personal, och det är det jag kan uppmana er till och föra vidare. Utbildning, det är ju grunden, kunskap. Att upplysa människor, att hjälpa människor att förstå. Pia, får jag fråga dig? Ja. Så, jag tänker att vi kan stå här i Almedalen och känna oss ganska säkra och tycka det är klart att vi ska ta fighten för yttrandefriheten och den konstnärliga friheten. Men som institutionschef med ansvar för personal och publik och ett konstnärligt innehåll och kanske en byggnad, alltså, finns det ett självklart svar? Vad gör man vid en hotfull situation där man bedömer att om jag fullföljer det här så kan det här och det här hända? Finns det ett självklart svar för dig, eller hur brottas du med frågorna? Ja, jag brottas med dem också. Som Alice sa tidigare, man sover inte gott alla nätter. Men vi har ju naturligtvis den verkligheten att leva med varje dag. Men vi har också situationer med hot då man har varit fundersam in till föreställningens början om man ska spela eller inte. Men det har inte publiken känt av. Och det är kanske min största seger. All personal känner ju till den. All personal som arbetar hos oss, bara de flesta inte är judiska av olika skäl, är ju utbildade i ett säkerhetstänkande som handlar om närvaro. Ni vet det här mindfulness som många har gått i träning för, medveten närvaro, som jag egentligen ser som en bild för någonting man gör inom scenkonsten hela tiden. Man gestaltar nuet. Det är vad vår personal måste ha med sig, att man är uppmärksam, att man tänker på varje person som närmar sig teaterhuset som är ett öppet hus, en öppen foajé, alla är välkomna. Det är vår attityd. Men ändå ska man kunna tänka att varje person som kommer kan ha med sig en bomb eller kan ha med sig en kniv eller vilja någonting annat ont och sprida skräck. Så är den psykiska beredskapen. All konstnärlig personal utbildas också. Så alla gästskådespelare, vi har ju haft skådespelare och dansare från hela Sverige och internationella också. Alla får lära sig det här. Och så får man lägga det åt sidan. Många blir ju rädda först. Ingen har tackat nej. En person tror jag, en äldre skådespelare, tvekade. Men det var också andra personliga problem. Annars har alla ändå så att säga brottats med det här. Och sen valt att spela också. Och sen har... Hur skulle du resonera? Finns det ett självklart svar? Eller? Jag tror att... Om man befinner sig inom det rättsliga och får skydd av samhället och är inne på någon form av säkert område, så tror jag att vi alla vet vad vi försvarar yttrandefriheten. Vi försvarar de konstnärliga värdena som artefakter i ett offentligt rum. Sen är det ju situationer där man faktiskt får ett hot i form av att ens liv eller lem, eller personalens liv och lem, är hotade, och där blir det svårt. Där måste var en och inte och egentligen i den situation det uppstår ta ställning. Man får ofta stöd från, ofta så man får väl stöd från ordningsmakten och polisen och säkerhet, men det finns ju också en dag efter vakterna har gått hem. Det finns familjer som man ska ta hänsyn till. Det finns personal. Och det finns personal som har familjer. Och när man får en revolver riktad mot sitt huvud, ja, då det är där vi får
i det, den stunden man får försöka besvara frågan, är jag beredd att stå upp för det här? Men, eller kommer jag abdikera? Du beskriver alla tre just en situation. Du har haft en chef, Anna. Ni är chefer. Man förstår precis det du säger, det här att just den här dagen har vi vakter här på Judiska teatern just idag, eller vid den här föreställningen. Men vad händer efteråt? Och jag tänker så här, vad kan man göra rent praktiskt mer? Man känner sig väldigt, det som Nisha säger, vi kan stå här och prata om det här och försvara konstnumret. Men just det som ligger utanför själva tillfället när man har skyddet, det är det som jag undrar. Jag har sett inom journalistiken och fått byta telefonnummer på reportrar, och någon gång sa polisen till mig, jag ber den här medarbetaren att titta under bilen när han går ut, och jag bara tog mig för pannan. Jag är uppriktigt intresserad. Vad ska samhället göra mer? Kan man göra något mer än att ni har ett mod och ni kan göra den rätta avvägningen när nu är det för farligt? Och nu avstår jag, eller, och du som Pia som inte har avstått från något, det tycker jag är otroligt intressant. Alltså, en sak som vi behöver göra, det är att ta bort det här med att det är personligt, att tro att det är jag som person som blir drabbad, och se istället att det här är en väldigt medveten politisk strategi från de här olika intoleranta rörelserna. Och därför har vi bestämt att vi ska göra en kartläggning och se hur de här olika våldshandlingarna, var de sker någonstans, på vilka kulturinstitutioner och så. Och där vill vi då samarbeta med Historiska museet, och där sitter en chef, Sofie, och göra den här kartläggningen. Och det är en annan sak som är väldigt, väldigt viktig. Det är erfarenhetsutbytet mellan olika parter som har varit med om det här, och hur har vi löst den här frågan. Och även så är det ju så att det här måste komma upp, informationen måste komma upp till departementet. När jag var och drog de här olika sakerna för departementet, kulturdepartementet, så var det ju så att nej, länsstyrelsen har inte inrapporterat de här sakerna, för det är man inte van att rapportera. Det efterfrågas inte av politiken, eller har inte efterfrågats. Så det är ju också politikens möjlighet att styra i direktiven. Och nu när kulturdepartementet går ihop med både alltså inrikesministern och justitieministern och ska göra en större hat- och hotstrategi, då är det oerhört viktigt att kulturinstitutionerna kommer med i den. Och att man ser att i den nationalistiska politiken är kulturen en grundsten. Och att man ser något så krasst också att det kostar pengar att ha vakter. Ja, faktiskt. Mm. Pia, du ville komma in här. Det finns en mikrofon i mitten här, så ni kan ha varsin. Ja. Du beskriver det oerhört bra. Det kostar pengar. Det kostar massor med pengar. Och vad det gäller det judiska så har det ju skett en total förändring efter händelserna i Paris och Köpenhamn. Och där har man ju relation direkt till Säpo och polisen. Och allt det där kan ju inte jag ens berätta. Så hemligt är det. Men det är ju ett system som är uppbyggt av kontroll, och där jag måste lita på samhället. Jag måste lita på att Säpo har rätt information och ger mig en bild om de skickar ut poliser eller inte, om de skickar ut poliser som syns eller inte. Allt det här är avvägningar man gör varje gång. Mm. Upplever ni att självcensuren har ökat i takt med att hoten har ökat? För ni är ju inte enskilda öar, utan ni finns ju i en sektor i ett sammanhang och nätverkar och möter många, många kollegor. Ni kan väl svara på frågan alla tre. Hur är det med självcensuren? Och sen du kan börja. Alltså jag upplever att, om jag tittar 10 år tillbaka nu, så upplever jag att det är många som har blivit drabbade och blivit överraskade av att man har haft program, särskilt i gästspelscener, alltså kulturhus eller liknande, att man har gjort någonting utan att egentligen vara helt informerad om vad det är man sätter igång. Och den här plötsliga liksom effekten som Facebook och sociala medier kan få, det skrämmer ju upp folk så att man liksom blir, hela organisationen darrar och man är uppe i hög puls. Så det är ju någonting som jag måste så att säga hitta metodik att hantera. Dels sitta lite lugnt i båten, ha kontakt med de här olika organisationerna. Ofta är det inte, det är liksom hanterbara situationer. Och man tittar på lite grann mer i sin programledning. Vad är det som kommer hända här? Vad är det som sägs? Vilka grupper liksom
överhuvudtaget kan reagera på det och se om man kan stå kvar och försvara det här konstnärligt. Och kan man det så måste man gå hela vägen ut och också ha dialog. För min del när det gäller självcensur så känner jag liksom att jag har tystnat mer i det offentliga liksom debatten, i särskilt Malmö. Där jag tidigare när jag jobbat har jag varit anställd. Här är jag så att säga beroende av, här är vi ju en fri institution som är beroende och har investeringar gjorda. Och där bland de första artiklarna jag läste i Malmö var just någon som hade opponerat sig mot politiker. Och där får man ju veta då att man ska inte bita en hand som föder. Så du så håller käften? Ja, jag håller käften. Och jag trodde inte att jag skulle hamna, för jag var ganska frispråkig på 90-talet, även när det gäller integrationspolitik och annat. Men jag känner att jag måste se till att överleva det här. Sen kanske jag kan prata friare. Men i och med att det är alltså, stora ekonomiska risker man tar när man och då är det ju lite grann, det är lite så här turkisk. Nu hamnar jag plötsligt i en annan del av världen, jag ska inte säga turk, men jag är själv från Turkiet, så det är inte någon. Men jag känner igen en typ av tystnad i media och andra när det gäller det politiska i texten i Turkiet. Och där kan jag känna att där har jag håller käften, därför jag tycker att jag blir så rädd att det här ska bli sanktioner på ett sätt som drabbar både idén och annat. Pia? Ja, nu har Judiska teatern stängt sin verksamhet på Djurgården för att bli internationell och rörlig. Och det har att göra också med det här, att vara rörlig och vara på plats där det inte händer bombhot framförallt, men där man känner att det är viktigt, och att skapa internationella band och samtal mellan kulturer och erfarenheter. Men jag vet inte var Sverige har sina Pussy Riot, var de skulle kunna finnas om de inte finns av det skälet. Men jag vill ändå ta in en annan dimension. Jag tycker kulturlivet har blivit mycket räddare och mycket mer reducerat, men jag tror också att det är av kommersiella skäl. Jag tror inte att det bara är av rädsla faktiskt, utan att det alla institutioner har så höga krav på sig att tjäna in sina bidrag, att det gör att man får en lägre profil och mindre gemensam nämnare. Anna? Ja, då får jag väl vara den positiva motsatsen här i slutet. Vi har jobbat mycket både med teatrar, då länsteatrar, och med arkiv och bibliotek och museer och universitet. Och jag tycker tvärtom, att jag ser att det är flera som ställer sig upp och är tydliga med mångfaldsarbetet och att stå upp för allas lika värde. Alltså mycket flera satsningar på HBTQ-projekt och andra frågor. Så att jag hoppas att det kommer fortsätta. Och så tänker jag så här, att vi behöver växelspela. Du har jobbat jättelänge och du har jobbat jättelänge, va? Alltså det kan inte vara samma personer som ska vara där ute i debatten. Vi måste ju liksom hjälpas åt i det här och byta. Och samarbete och samverkan är ju bland det absolut viktigaste. Och sen också att inte se att det här är isolerat till kultursektorn. Det här är mycket, mycket, mycket större samhällsfråga. Och också tänka på att det här är ingenting vi löser nu. Och vi är en del av Europa, vi är en del av världen där nationalism och såna här konflikter växer. Och vi får helt enkelt, du måste få vila och så får jag gå in en stund. Förstår du? Och sen du ska få svara på det, men jag vill bara säga att jag släpper in publiken alldeles strax för frågor. Så har ni något på lut så får ni jättegärna börja vifta, så ska vi låta Åsen svara först. Tack. jag vilar inte. Jag kan vila sen. Nej, men det ligger ju i vårt uppdrag. Jag tycker jobbar vi i det offentliga rummet där vi ska kunna vara utmanande och kunna hitta arenor där vi kan skapa program som faktiskt berör oss, och då kommer vi hamna i gränszoner där det blir upprörda känslor, att det blir reaktioner. Det ska vara en del av vår verklighet, så att jag tror att alla som är inne i det, både i media och i kultur, vet att vi har valt en arena där en av, så att säga,
poängen är att kunna utmana vårt sätt att tänka och leva ihop, så att säga. Och då blir det konflikter. Och det tar vi ju. Utan det handlar ju om situationer där vi lämnar regelverket och blir utsatta för det som är bortom det, som där hela problematiken. Att stå upp för mångfald och sånt ska vara, tycker jag, en självklarhet i den här sektorn. Det ska inte vara något märkvärdigt. Pia, får jag fråga dig, när du tar judiska teatern vidare ut i större sammanhang, är det naturligtvis, du får kanske större scener, samarbetspartners, så där, ligger det någonting i det vi har talat om, nämligen en ganska svår situation ibland med hot och liknande, som gör att du tar det steget också? Finns det med som en bevekelsegrund? Judarna har alltid varit ett vandrande folk. De har alltid rört på sig. De har varit översättare och diplomater och rört sig vid gränserna. Och det är det jag ser att jag ska göra. Men det är klart att hoten finns i vardagen. Det som jag ser er här, och jag skulle jättegärna vilja få ett svar från er journalister i den här frågan, tycker jag var otroligt spännande att höra. Men det är en av de vackraste sommardagar. Vi sitter på Gotland. Skulle det nu vara bombhot här, hur skulle ni reagera? Kan ni fråga er det, var och en? Vem skulle försöka få den första flygbiljetten? Vem skulle bjuda sin granne på en båtbiljett? Det finns bara 5 flyg kvar. Det finns bara 3 båtbiljetter kvar. Ingen kan ta sin bil. Många familjer här. Alltså bara föreställ er en sekund. Där Ragnir tidigare här tackade Allah för att han fick tala här. Jag tackar inte Allah, men jag kan tacka, så att säga, stunden. Det lever man med när man lever med hot. Känslan av att nu är vi här. Det är bara nu. Och det är vackert ute och ni lyssnar. Jag tycker det är fantastiskt att ni sitter här allihopa. Och det är kommunikation som sker. Jag har hört otroligt mycket intressanta saker här under eftermiddagen. Där lever man mycket mer när man lever under hot. Och hela tiden har det här du också tog upp med antisemitismen. Man har det här stigmatiserade. Nu har inte jag ett jättejudiskt namn, men min mors namn är Schäffer Frankenstein. Jag har övervägt att byta till det. Och jag kan väl säga att bland annat mina barn kanske inte är så glada över det. Inte bara för att jag då låter mer judisk, utan för att jag också kanske låter mer som ett freak, eller att Frankenstein är ett monster. Ja. Så att jag lägger in lite andra betydelser. Och det är också när man kommer från en teaterfamilj, så bär man med sig såna här saker. Men jag ska försöka gestalta en framtid. Vi ska släppa in en första publikfråga. För er som sitter utanför vårt lilla tält, vi har en mobilmikrofon. Så att om ni bara försöker få min uppmärksamhet, så ska vi se till att ni också får ställa era frågor. Då har vi första frågan. Varsågod. Ja, hej. Mikael Olsson, Alsa Fandi. Jag bara... när ni talar... det är en frågeställning som hänger lite, tycker jag, i luften. När ni talar om hot, så har ni nu redogjort för kanske 3 rätt olika typer av hotbilder. Alltså hotbilder där också... min fråga till er är... så Åsan talar om hot från kriminella miljöer, bland annat. Eller från... etiska minoriteter som på något sätt är konflikt med varandra. Ja, nu funkar det igen. Fantastiskt. Och så talar du om hotet från nationella krafter. Och jag antar att så också är fallet i judiska teatersfall, men också antisemitiska krafter av olika slag. För det finns ju olika sorteringar där. När, och jag vet ju på något sätt att den här analysen av vad man kan göra ser väldigt olika ut, beroende på vem och var och hur. Jag skulle vilja bara att ni pratar lite grann om jag vet att Åsan till exempel, som anknyter till den diskussion som var innan här idag om mångfaldsarbete, så är det ju så att det finns till exempel i Malmö ett berättigat raseri över att man faktiskt inte syns, och därmed så tar man scenen, som det här ungdomsgänget i Folkets park som skrämde skiten ur en del, som gick till Moriskan och blev rånade. Men där gjorde ju ni något, och jag skulle vilja liksom ha det lite utvecklat. Vad kan man göra? Det exempel du tog upp, Mikael, det är ju att vi hade ju i Folkets park i Malmö problem med just ungdomsgrupper som vandaliserade och förstörde. Och vi hade 2 val. Antingen så skapade vi oss antagonister utanför som vi skulle kriga mot,
dag in och dag ut, eller så försökte vi sätta oss ner med dem. Och det var det jag valde att göra. Jag satt mig ner och började prata med dem och försökte se vad det är för problem de har, varför de håller på och bråkar. Och det känns som att det var första gången någon lyssnade på dem. Så att vad vi har gjort är ju i det här fallet, så har vi byggt upp en hel verksamhet, en arrangörsskola där vi suger upp många, många unga personer mellan 12 och 15 år och inkorporerar dem i vår ordinarie verksamhet. Att de får arrangera, de får en egen scen och de får också redskap att både lära sig men framförallt att förstå att man kan genom att anstränga sig faktiskt skapa nya arenor. Man kan få sin scen om man är beredd att kämpa för den. Men någon måste se en. Och det var väl det vi försökte göra. Och sen har vi byggt upp en verksamhet som har pågått i 3 år. Resultatet av detta är ju att kriminaliteten i parken, bränder, stölder, trakasserier, det minskar ju. Så effekten av det blir ju väldigt stort. Det är ju ett exempel på ett hot som vi faktiskt har, där personalen inte har velat jobba därför att man är rädd för 15-åringar. Men nu så har vi sugit in dem i verksamheten och därmed också fått dem att se att det går att skapa någonting om man anstränger sig och jobbar för det. Mm. Är det någon mer som vill svara kort? Jag skulle vilja vara lite tråkig här och säga att det liksom också finns en gräns för vad som är kulturens uppgift, vad kulturen ska göra och vad andra sociala sektorer i samhället ska göra, vad rättsväsendet ska göra, vad polisen ska göra. Och vi ser en neddragning på det offentliga överhuvudtaget, va? Och sen kanske det ibland smäller på kulturinstitutionerna, men vi kan inte bli de som plåstrar över det. Vi måste liksom lyfta upp att de här konflikterna finns och att förstås samverka med andra samhällssektorer. Men det är inte så att vi kan ta över socialens arbete på kulturinstitutionen. Dialogen måste vi ha, men andra parter i samhället måste steppa upp nu. Det är ju så. Mm. Och sen kort. Vi kan inte ta över några andras råd, men däremot så kan vi som kulturinstitutioner och andra institutioner som är intresserade av samhället, som är intresserade av samhällsbygge, vi måste ju kunna titta på, kan vi på något sätt hitta en tredje väg? För att när de sociala myndigheterna misslyckas, när polisen misslyckas, när rektorerna misslyckas och ingen kommer åt problematiken, då kanske det kan öppnas en möjlighet om man jobbar tvärsektorellt. För vi har ju, i det här projektet är vi inte ensamma. Vi är inte proffs på det här jobbet, utan vi har ju tagit in både skolor, rektorsområden, stadsdelsförvaltningar, polisen, socialmyndigheter. Det är en stor stad. Men initiativet kommer från oss. Lösningen kommer därför att vi hittade en väg att möta upp vårt närsamhälle. Och där vi var på så att säga, vi stod inför en faktiskt problem, ett hot. Och vi försökte hitta en lösning. Och där tror jag att det ansvaret bör alla institutioner, inklusive företag, ha. Vi ser också från näringslivet att man går in och agerar och försöker hitta vägar. Det är en del av vårt samhällsbygge. Vi kan inte säga att det inte är mitt problem. Då gör ju du det i samverkan. Absolut. Och det var ungefär det jag sa, att det är inte kulturens roll själv, nej. Utan i det här samarbetet, där hittar ni en gemensam samhällslösning. Absolut. Och det är väl det som är nyckelgrejen, tillsammans. Pia vill komma in här också innan vi tar nästa publikfråga. Jag håller med er båda, verkligen. Och vi har också gjort det, jag tyckte jag svarat lite grann på din fråga tidigare. Och vi har gjort stora projekt ihop med skolor i Skärholmen, Tensta. Vi har bjudit in 1500 skolelever till ett stort projekt om Nelly Sachs som handlade om språk, flykt och förvandling kallades det för. Och handlar om hur en 40-årig gammal dam på den tiden kunde komma till Sverige och förvandla sig till en Nobelpristagare. Utan att ha något socialt bidrag, inget språk, ingen språkundervisning, ingen hjälp alls som man får idag, utan bara harva sig fram med eget arbete. Vi har försökt ge exempel på hur det kan gå till i nära, nära samarbete med skolor. Så att det tror jag alla teater och alla institutioner försöker göra. Men jag tycker också att det ligger på en högre politisk nivå. Nu börjar vi alldeles strax knapra på vår lilla rast. Och det är 3 personer som har viftat. Så håll era frågor så korta och koncisa ni bara kan, så att vi får en liten paus. Varsågod.
Elisabeth Lundgren, jag är kulturdirektör i Malmö stad, så ingen direkt fråga. Jag tänker bara kommentera att Moriskan är ju en av stadens satsningar just på att liksom testa och bjuda in olika grupper, och att i den parken, Folkets hus, eller Folkets park, är ju en, vi har egentligen, det är flera aktörer som är inne där, staden på olika delar. Jag tänker att detta är viktigt, att staden och fria kulturaktörer, till exempel då Reorient på Moriskan, är, det här är ett sätt att jobba ihop, och då gäller det även offentliga miljön, stadsbyggnad, gatukontor. Så att jag tror faktiskt att det finns en möjlighet att kulturinstitutionerna tar det här ansvaret på olika sätt, oavsett om man är fri aktör eller om man är så att säga offentligt finansierad. Tack så mycket. Ossiel hade en fråga och sen längst ner. Hallå? Hörs det? Okej. Okay. En kommentar. Jag tackar så mycket för samtalet. Jag tycker att det är särskilt upplyftande att höra Pia Forsgren och Ozan Sunar tala. Mycket på grund av att jag tycker att den fria kultursektorn har lyst med sin frånvaro här under kulturprogrammet i Almedalen. Så det har varit mycket institutioner, myndigheter, som museum som frågar sig hur man ska skapa en relevans för samhället, hur man ska ta itu med mångfalden, demokratifrågor. Jag tycker att vi nu har fått höra på väldigt bra exempel, och det finns många fler där man har utvecklat metoder, en kompetens, en expertis i frågor som vi har burit och arbetat med under ganska lång tid. Så att det jag skulle vilja slå ett slag för det är att institutionerna ska samverka mer med den fria kultursektorn. Där finns det mycket kunskap att hämta. Mm. Tack, och då har vi sista fråga eller kommentar. Varsågod. Hej, Malin Ager heter jag. Jag jobbar med Elsystema i Sverige. Och jag vill också tacka för ett bra samtal och prata om detta med samverkan. Därför att stuprören mellan våra olika institutioner, kommuner, näringslivet och allting, det är det som sätter stopp för väldigt mycket. För att när vi går till polisen till exempel och säger kom hit och träffa våra barn, så får de ett ansikte. Då växer de barnen upp och tror på polisen. Och så kan vi göra inom väldigt, väldigt många fler områden där jag upplever, som har jobbat både kommunalt och icke, att det ibland är svårt att krossa de väggarna emellan oss. Och att börja med barnen är ju naturligtvis ett förebyggande arbete som måste pågå parallellt med detta arbete som ni pratar om nu. Så jag vill bara slå ett slag för att inte glömma barnen i den här debatten. Mm. Tack så mycket, och med de orden så avslutar vi dagens panel. Jag tänkte bara säga att Kerstin ska få avrunda. Det som lyser igenom både förra samtalet också som du hade med kulturministern nu, det är samverkan. Det är ingen kan idag lösa sin uppgift utan att åtminstone samarbeta med en eller två personer. Det andra som jag tycker har lyst igenom är fortsätt harva som ni har gjort. Det är för att driva igenom antingen den konstnärliga idén eller ta konflikten. Och det kostar pengar. Alltså konsten och yttrandefriheten kostar faktiskt också pengar, och det tror jag är också en strukturskifte som man måste ta med för att vi ska få tillgång till det som ni skapar. Ja. Jag måste bara säga en sak. Att Moriskan beställdes av en judisk person, berätta lite du, och att jag skulle, utan att själv vara religiös, skulle vilja se en picknickgrupp med judar i Malmö sitta i din park. Det har jag ännu inte fått uppleva. Nej, det kan du, det ska du absolut få. Du vet ju att vi har arrangerat tillsammans med Berns och Dramaten, så har vi arrangerat judisk under hela. Kör det där. Det var inhuset. Du ville sitta i parken. Tack så jättemycket. Samtalet fortsätter hela tiden. Samtalet fortsätter. Ni ska få ett gåvobevis från arrangörerna för dagens samtal till Reporter utan gränser.